Hallå! Oh, hoppsan. Sådär. Är ni redo för lite aktivitet här? Kom fram till senast jag ser er då. Ja, det är många här. Se vilka har vi här framme. Finns det någon här nere som inte har varit uppe än? Du där bak? Ja. Så tar vi... Ni två. Du där. Och du där bak. För nu blir det 5 stycken, va? 1, 2, 3, 4, 5. Nej, jag har valt en för mycket. Shit. Smidigt. Då gör vi så här. Finns det någon som har en flaska på sig? Skulle du kunna hämta den? Har du något vatten i den? Jättegärna. Tack så mycket. En stjärna. Då gör vi så här. Vi börjar med reglerna så länge. Vi ska köra Bottle Flip Challenge. Och vi kommer börja med att allihopa här på scen. Den som sätter en bottle flip 3 gånger. Gå vidare till final. Och det är 2 i finalen. Så, vi kanske kan göra så här då. Vad heter allihopa som är på scen? Emil heter jag. Emil. Simon. Simon. Tove. Ove. Eller, ja. Jag ser det. Teddy. Teddy. Ines. Ines. Matilda. Och Matilda. Så hur känner ni inför det här nu? Lite läskigt. Ja. Lite läskigt, lite spännande. Lite nervöst kanske. Men jag tror det här kommer gå jättebra. Och ni kommer säkert ha väldigt kul. Vad känner du? Nej, men bottelflip, det kan väl vem som helst. Jaså, vi har en kaxig här på scen också. Får vi se. Där. Tack så jättemycket. Du får en liten större utmaning kanske. Men det var ju du som var kaxig också. Okej, är alla deltagare redo? Då tänker jag att vi kör igång på 3. 1, 2, 3. Ja. Spännande. En som har suttit. 2 som har suttit. 3. Åh, det är spännande. En som har... Det räknas. Har vi en som har suttit 3 än? Nej, inte än. Ja, 2 som har suttit 2 gånger nu. Och där har vi en som går vidare till final. Och där har vi en tredje. Eller nej, en andra. Ja, en andra. Där nere. Här är det. Då har vi 2 i finalen. Bra jobbat allihopa.
Så, då tackar vi för er som inte gick vidare till finalen. Så kör vi en liten final här på scen. Ja. Då gör vi det lite jämnare nu här i finalen så får ni ta varsin flaska där. Tack så mycket. Vill ni ställa er lite mer i mitten? Ja. Är ni redo? 3, 2, 1. Spännande. Och båda, där har vi en som är sida. Två. Riktigt spännande nu. Det var tredje. Ja, då har vi en vinnare. Grattis. Bra kämpat. Tack så jättemycket. Ja. Du har vunnit en fin musmatta från Extrify. Ja, riktigt fin. Hur känner du nu? Det känns bra. Ja, kaxigheten höll i sig. Jajamän. Tack så jättemycket.